God morgon internet! Um, nej, inte god morgon. hallå får jag väl säga. Det är en sak idag, nummer 430, det är den 18 maj och klockan är redan 14.30 på eftermiddagen så det går ju inte att säga god morgon utan jag får väl säga hallå då. Uh, och det kan vara att det är lite grann så stökigt hela denna veckan för jag har så fruktansvärt mycket grejer att göra med Get -A -A i nu från i princip 4 på morgonen till sen natt. Så att det här, det här måste få lov komma lite när det kommer just nu. Men det är ju en intressant upplevelse att se hur ni hanterar sån otrygghet och, och <laughs> ostabilitet i, i livet. Hörni, idag tänkte jag att vi skulle prata om att Facebook igår tillkännagav att man köper Giffi för 400 miljoner dollar, någotderales. När, när Google köpte TINOR, som också är en sån här GIF-sökmotor kan vi väl kalla den för, för två år sedan så berättade man inte hur mycket man gav. Så att det här är kanske en, en första seriös värdeindikation på vad de här små GIF-samlingarna egentligen är värda. Fast nu är de ju inte så små, va? och vi ska säga också att när Giffy gjorde sin senaste investeringsrunda här så låg värderingen på 600 miljoner dollar. Så att det spekuleras faktiskt i att det här är lite grann av ett, ett rabatterat erbjudande och att det kanske inte är det sista så här rabatterade uppköpet som vi kommer att se i dessa coronatider när, saker, när allting annat ställs på sin spets. Varför skulle inte värderingarna skakas om lite grann? Um, så... Eh, vad är då GIFI kanske vi ska nämna också, det är ju de här animerade GIFarna, de här som har en, en upplösning på max 256 färger tror jag det är och en, en långsam framerate och så ligger de där och växlar. Väldigt ofta så är det något, något roligt klipp ifrån någon, eh, någon tv-serie eller någon film eller någonting. Det eh, finns till exempel fantastiska sekvenser på Meryl Streep när hon sitter och äter pizza och så lägger man lite text över det många gånger. Och så använder man det här som ett snabbt sätt att respondera, reagera på det som, som någon annan skriver. Det är lite grann som eh, avancerade emojis kan vi säga. Ett, ett större spann av olika uttryck. Och Det som är lite coolt med det här, det är att GIFen var ju egentligen död alltså. Den kom ju redan, ska vi säga här, den kom ju redan eh, 1987 så introducerade CompuServe, frid över dess minne, GIFen som ett slags färgformat eller ett bildformat som var s fruktansvärt hårt komprimerat och det passade ju bra på den tidens eh, modemlinor. Första formatet hette 87A, sen kom den en uppdaterad variant som hette 89A och här någonstans i den vävan så börjar man också kunna animera dem så att du kan alltså lägga ihop, det är egentligen flera stillbilder som du lägger ihop, det är ingen som helst smartness i det här som där är mp 4 och så utan det här är liksom stendumt egentligen och så kan man då klustra det här tillsammans och så funkar det då på alla plattformar och så vidare. Och en av de tidigaste bilderna jag tror att såna gamla internetskägg som jag har av internet, är ju den här vägarbetsgubben, den här giffen som stod och grävde i, i gatan för att indikera att arbete pågår, work in progress. Det var en slags föregångare till den här idén om ständig beta. På nästan varenda sajt så stod där alltid en GIF-gubbe och grävde i gatan för att visa att här pågår det work in progress. Sen så försvann ju GIF-arna, för det var ju inte coolt med GIF. När, när det kom, vi kunde göra flash-animeringar och vi kunde börja lägga in riktig video och, och vi fick liksom någon slags känsla för, för bildkvalitet så här som som, som gjorde att GIFen den, den föll i glömska och den var i glömska ganska länge tills den helt plötsligt började uppstå igen. och Ett sånt här definierande ögonblick det var väl kanske redan, vad kan det ha varit, 2015 kanske när Facebook, ja maj 2015 så införde Facebook, som ju då verkligen var dominerande fortfarande, införde stöd för giffar i, i poster och kommentarer. Så att de liksom de låg och lopade där. För de här, de här gamla bildgiffarna, de kan vi i princip Glömma. Idag när vi pratar om GIF så är det det som då heter animerad GIF som idag är GIF rent generellt. Och de kan ju då, då lopa också så att de ligger liksom och, och snurrar i all oändlighet. Det var därför den här gubben som stod och grävde i gatan var så himla populär. Um, och det här kan man fördjupa sig i, det här kan man liksom gräva i, man kan, man kan titta på historiken och sådär. Men jag tror att just här och nu kanske det är ännu intressantare och viktigare att försöka fundera över varför, varför lägger Facebook 400 miljoner dollar på att köpa Giffy. Alltså låt vara att Giffi då ändå är den, det är den överlägset största plattformen för animerade GIFar. Den finns i, på 32 språk, har funnits i 7 år, har över 300 miljoner användare varje dag. Är så här djupt integrerad i olika system. Till och med sådana här riktigt så här integritetskänsliga lösningar som Signal har ju ändå liksom tvingats acceptera en, en modell för att kötta in de här rackans animerade GIFarna in i sin plattform med hjälp av API och sådär. Och just Signal har gjort jättemycket för att säkerställa att det fortfarande är en helt anonymiserad plattform utan spåning och så vidare. Men de allra flesta gör ju inte det utan överallt där du stoppar in en GIF via till exempel Gifi så får ju Gifi information om dig tillbaka. De kan se exakt vad du söker på, de kan många gånger se i vilken kontext du väljer att skicka in vilken GIF, de kan se vilka GIFar som återanvänds, de kan bygga trendkurvor på det här. De kan helt enkelt samla in en rackans massa data. Och Det var ju det som var lite spännande till exempel när Google köpte Tenor, alltså den här, det här alternativet till Giphy För att Tenor var vid det tillfället i alla fall, jag tror fortfarande att det är så, eh, LinkedIns lösning för att väva in animerade GIFar. Och Det betydde alltså att varje gång någon på Microsofts plattform Linkedin stoppade in en animerad GIF så fick Google reda på det. Är ni med? Och Det är ju det det här handlar om naturligtvis, det är ju att, att samla in det här datat. Och jag såg någon lista någonstans som jag nu har tappat bort på hur många integrationer det finns av Giffi in, in i andra tjänster. Och jag hittar tyvärr inte det nu. Jo, de har, de har ett partnerskap med över 200 företag och det är ändå de företagen som man har ett etablerat partnerskap med. Det finns säkert eh, tusen gånger fler företag, organisationer och tjänster som utan ett etablerat partnerskap använder GIFIs API för att flöda in GIFar i sin tjänst. Och Det här är ju naturligtvis fullständigt självklart och supervärdefullt för Facebook. För på samma sätt som man liksom skaffade Instagram och WhatsApp för att fånga upp var publiken fanns någonstans och liksom följa med dem och få in dem i, i det man nu kallar för Facebook-familjen, så är det här ytterligare ett sätt att så här väldigt granulärt och väldigt så här utspritt över väldigt många tjänster, få med ett litet finger i spelet. Um. Per-Olof skriver att han försökte posta en GIF i kommentaren här på En sak idag-flögdet och, och det borde funka. Jag vet inte varför det inte skulle funka. Ah, den, trillar inte ut i, den trillar naturligtvis inte ut här i, i Streamyard. Det får vi ha som en, en feature request till dem. Jan, alltid pigg på nya affärsidéer, tycker att vi ska starta Pingy. Det är också lite kul förresten, har ni tänkt på det att GIFI stavas ju inte alls så som GIF stavas utan GIFI stavas ju G I P H Y och inte G I F Y vilket ju kanske hade varit så det synbart uppenbara men språkligt funkar det ju, vi säger GIFI. Och sen så är det Linus som är inne på det här med upphovsrätten på alla de här animerade gifarna. Och det är, det är ju så att i USA så har man en upphovsrätts, vad ska man säga, ett undantag i upphovsrätten som man kallar för fair use, som ger ganska stort utrymme för att göra den här sortens citat, om vi ska kalla dem det. I synnerhet om du använder det i, eh, vad ska man säga, i eh, i något slags konstnärligt uttryck eller något slags sarkastiskt uttryck och sådär vilket GIFarna ju ofta är. Så därför så klarar de sig. Här i Sverige hade bus och gänget garanterat gått efter ett företag som Giffi eller Tinory det kan vi vara helt säkra på. Eh, och hur länge stannar GIFarna på de olika plattformarna, är de även beroende av den som postar har kvar sitt konto? Eh, nej, så är det inte som jag har förstått det utan när du, när du skapar en GIF och deponerar den hos Giffi eller hos Tinor så finns den där för evigt. Du har alltså verkligen deponerat den och checkat in den i deras eh, system. Och sen så har vi Robert som också konstaterar att det går inte att posta GIF i livesändningskommentarer än. Men det vill vi ju ha, eller hur? Så vi får knacka på dörren till våra två vänner som, som sitter och utvecklar StreamYard och säger det här behöver vi ha in. Hörrni, jättekul att ni hängde på idag, det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg. Som vanligt numera så blir det nästan alltid 10 minuter, däremot så är det inte garanterat längre att det blir 07.15 utan just denna veckan så får vi se var det här tar vägen någonstans. Häng på i alla fall, någon gång imorgon kommer det en ny.